Det här är Gnydolf. Han är endast 13 år gammal. Han är precis som vilken tonåring som helst, men han har en stor belastning. Sedan 5 år tillbaka är Gnydolf en sängrökare. Vi frågar honom hur det hela började. Ja, det började när jag var lite yngre. Och då såg jag på TV hur någon hade omkommit i någon sängrökning. Jag tycker inte det är så farligt. När Gnydolf inte är sängrökare brukar han spendera sin fritid genom att leka med familjens katter och vara ute i naturen. Men hur känns det egentligen att vara så udda som Gnydolf faktiskt är? Vad som är udda för mig är kanske inte för dig eller tvärtom. Det är helt normalt för mig. Gnydolf brukar passa på att besöka sin mamma och pappas sängkammare då de inte är hemma när han blir sugen på att sängröka. Med en sax klipper han fram de mest delikata delarna av fodret i sängen för att sedan rulla detta omsorgsfullt i papper till en cigarett. Rökning skadar som bekant hälsan. Därför frågar vi Gnydolf om han verkligen ska hålla på med att röka sängar. Ja, varför inte? Fast kanske inte.